är tillträdande generaldirektör Lars Hamreus. När man får den frågan så här, ringer Lena då eller hur går det till? Nej, alltså det är en process som så mycket annat och det är många olika steg och det är många olika diskussioner och en lång dialog. Okej, innan så här, vill du ha det eller inte? Den politiska ledningen hör av sig och meddelar. Men när de frågar dig, var det ett erbjudande då eller var det... Ja, det får man väl säga att det var. Det får man säga. Ja, det var det absolut. Okay. Ja, jag kunde tacka nej. Det fanns ett sånt utrymme. Hur övervägde du att tacka nej? Nej, självfallet inte. Inte en sekund. Inte ett sånt här uppdrag. Det är så spännande och så stort och viktigt också tror jag för framtiden som kommer här att det fanns inte chans i världen att jag skulle tacka nej till det. Var det för att det är coolt att bli generaldirektör eller för att du tycker att Riksantikvarieämbetet, ja det kan du inte svara för det blir ju för löjligt, men alltså vad är det med Riksantikvarieämbetet? Skulle du lika gärna vara generaldirektör för Jordbruksverket? Nu är jag ju generaldirektör redan idag kan man säga. Det heter visserligen överintendent inom museisektorn men man är myndighetschef och det är ju liksom en sorts generaldirektör. Ja, så att coolhetsfaktorn har ingenting mer att göra för det har jag kommit över för länge sedan i den mån jag någonsin har haft den typen av funderingar. Jordbruksverket känner jag, det är säkert en jättespännande och naturligtvis också väldigt viktig myndighet och en viktig samverkanspartner till Riksantikvarieämbetet. Men i det här slutna sällskapet som vi befinner oss i så tycker jag ändå coolhetsfaktorn i Riksantikvarieämbetet är ju ganska mycket större, eller hur? Visst håller ni med om det? Tänk om Kristina Yngve kvar från ja, förlåt. Får blunda med om det. Var bor du någonstans? Jag bor i Uppsala. Mamma och pappa kom från? Kom från Jämtland. Var då? Östra Jämtland. Hammarstrand, Ragunda bygden. Hur ofta är du där? Jag är där några gånger varje år i alla fall och jag håller liksom kontakten med den bygden. Och för det är ju ett sånt här område. Jag känner ju igen mig väldigt väl egentligen i det Kristina Mattsson talade om. Med det här med avfolkning och den jätteomställning man går igenom. Mm. Det här är en del av Jämtland som har tappat, tror jag, 30% av invånarna har liksom försvunnit de sista 10 åren. Så att det är en enorm förändring som den bygden går igenom på olika sätt. Mm. Vad har du familj? Jopp. Barn? Jag har 2 barn. Hur gamla är de? De är 13 och 17. Mm. Vab-tiden är över? Den är faktiskt över, De får titta på film själva. Ja, de får titta på film själva, men man får fortfarande pyssla om dem på lite olika sätt. Men det är en härlig ålder faktiskt, tycker jag. 13 och 17. Lajvar de? Skulle vilja frysa dem med den åldern. Så alltså, man har dem med sig jämnt. Men så känner jag med min 8-åring. Ja. Så att, men då kan jag vänta tills han blir 13 då och frysa. Lajvar de? Nej, det gör de inte. Nej. Vad gör du nu? Jag antar som arkeolog, du kanske gillar att gräva i trädgården eller inte vet jag hur arkeolog ni har för böjelse. Men alltså, vad har du för fritidsintressen? Jag fattar att det var löjligt. Mm. Fritidskultur i alla former tycker jag är spännande. Litteratur, läsning, film, musik. Vad då kultur? Teater. Vad har du sett, gjort, tittat på, läst, njutit av i höst? Ja, jag har varit på Uppsala stadsteater och sett ett par olika pjäser. Jag är lite inne i biografier just nu. Jag tycker det är ganska kul att närma sig människor genom biografin på olika sätt. Så att jag har plöjt ett antal olika biografier. Någon som var bra? Ja, naturligtvis. Jag tycker det är spännande att läsa om personer som liksom verkar i vår tid och ganska nära oss. Jag tyckte det var ganska spännande att läsa Thomas Bodströms memoarer till exempel. Mm. Av olika skäl då, bland annat. Är du en ung riksantikvarie snart i mars? Det är väl en definitionsfråga. Ung, det sitter väl i sinnet lite grann, tänker jag också. Jag är inte den yngsta, det har jag fått förklarat för mig. Jag tror Sigurd Kurman, ständigt denna Kurman, säger jag. Han var väl 43 eller 44, något sånt. Jag är lite äldre än så. Vad är du för sorts chef? Ja, jag hoppas väl att jag är, och tror väl ändå att jag är en lyssnande chef. Jag är en person som gillar att kommunicera, både ta in och ge ut, och tycker kommunikation är väldigt viktigt i alla lägen och någonting man ständigt måste bära med sig och tänka på. Har du kort stubin ibland? Nej, jag har inte jättekort stubin. Jag kan väl vara lite otålig ibland, det kan jag bli. Mm.
och vill att saker och ting ska gå fortare än vad som kanske alltid är möjligt. Men jag har en ganska lång stubin, men jag är också ganska envis, tror jag, ganska bestämd på. Märker man det, eller är du så här smygenvis? Jag tror jag har någon sorts utnötningstaktik där, så att jag kan vara, ja, jag, men jag är nog lite smyg. Kommer de att märka, ja, nu är han envis. Ja, just det. De kommer lära känna den egenskapen hos mig. Men du är arkeolog, ja. Och så jobbar du på Riksantikvarieämbetet med vad då? Jag jobbade på Riksantikvarieämbetet. Det var ett av mina första jobb i den här, inte riktigt allra första, men ett av de första. Så jag klev in på ämbetet någon gång i slutet på 80-talet på det som då hette fornminnesinventeringen. Så att jag jobbade i flera år med att resa runt ute i landskap och kartlägga fornlämningar och kulturlämningar. Mm. Och sen gick du, när du slutade Riksantikvarieämbetet, gick du till Historiska museet? Nej, det gjorde jag inte. Jag tog en från fornminnesinventeringen gick jag vidare till staben faktiskt på Riksantikvarieämbetet. Jobbade ganska mycket med de här gemensamma frågorna inom sektorn, alltså förhållandet mellan Riksantikvarieämbetet, länsstyrelse, länsmuseer. Därifrån gick jag sen till Kulturdepartementet där jag jobbade ett antal år då, med kulturmiljöfrågor i hög grad som ansvarig handläggare då, bland annat för Riksantikvarieämbetet. Och jag jobbade också väldigt mycket med kulturmiljöfrågor egentligen brett inom regeringskansliet, alltså där vi jobbade tillsammans med Miljödepartementet kring miljömål och med skogspolitik och med regional utvecklingspolitik. Ja, eller känns det som att väldigt mycket av det jag gjort tidigare i mitt yrkesliv på något vis leder tillbaks till den här tjänsten då. Mm.